Och välkomna till Sundhult. Idag så ska vi förbereda växthustunneln inför vintern när hönsen ska bo här. Det vi ska börja med är att sätta upp ett nät på insidan av tunneln. Vi har tidigare haft ett temporärt nät, ett sånt nät som vi har ute i follan. Men det sitter inte så bra och det funkar inte så bra när djupströbädden fyller upp och det tippar lite fram och tillbaka och hönorna kommer gärna på utsidan. Så nu tänkte vi helt enkelt sätta ett nät direkt emot bågarna på växthustunneln. Om jag håller där då. Ta den lite längre häråt. Så. Den verkar inte vara rätt. Nu är de lite töjbara. Så att... Jag bara det blir någorlunda så att det räcker där nere. Det måste vara det viktiga att räcka den ner. Så att de inte kryper under så. Mm. Nu kan du väl sätta ett bunt på. Det här är de långa eller? Ja. Vi tar och fäster nätet med buntband. I de vågarna som växthustunneln är uppbyggd av. Och sen längst ner här så har vi lagt ett rör som är från den gamla sugginredningen. Jag har ett gammalt sugstall här på gården som inte har använts på 20 år. Och där har inredningen varit kvar. Och då kan man ju använda de delarna till lite olika saker. Vi sätter ju det här nätet främst för att skydda det här insektsnätet som sitter på utsidan av tunneln. Och sen är det ju ventilation som man kan rulla ner. Eller rättare sagt, när den är upprullad så blir det ventilation. Och när det är nerrullat så blir det stängt här inne i tunneln. Och det här insektsnätet, det kan då hönorna ge sig på. Och det gjorde de. Det gick bra med våra första flockar, men den vi har nu, den var väldigt nyfiken när den kom hit till gården. Så då började där det fanns några små hål sedan tidigare och så rispade de längs hela sidan. Så nu sätter vi det här som skydd och vi ser om det fungerar. Det ska bli lite enklare ju längre bort man kommer, så är det bra om man till så att man är hyfsat i lod med nätet. Ja, vi hade lite problem att hitta ett nät som vi var nöjda med. Vi ville ju ha tillräckligt liten ruta för att inte hönorna skulle kunna komma igenom och komma åt det här insektsnätet som sitter bakom. Så ville vi ha det i plast för att inte riskera att repa upp eller repa sönder plasten då när vi hanterade. Annars hade vi ju kunnat ta ett putsnät eller någonting sånt. Så att det här nätet hittade vi på Amazon. Det är ju ett trädgårdsnät helt enkelt. Det är tänkt för att skydda i trädgård mot gnagare och fåglar och annat. Nu hoppas vi att det här nätet ska fungera bra för hönorna att inte komma åt vindnätet. Sen har vi utanför tunneln så kommer vi sätta elnät som vi har gjort tidigare också. Det är alltså de samma elnät som vi har för hönorna utomhus. Och det hindrar räven från att komma in. Vi hade inte satt upp det elnätet förra året när vi på vintern fick en rävattack. Men när vi har haft el på ute så har det funkat fint. Och vi ser om nätet är kattsäkert.
Tror du spott? Blir det bra? Här i hörnet så kan vi rulla ner för ventilation. Så här måste vi få plats för veven. Så vi kan inte ha det här nätet ända ut då. Så då skruvar vi bara på en regel här. Den här plasten kan ju gå ner här bakom. Emellan nätet och det andra tunna nätet som redan sitter på tunnan. Så, då har vi nätet uppe på den ena sidan. Onda vägen bort. Problemet vi har är att det här handtaget... Vi har problemet att detta handtaget släpper, va? Den... Ja, denna knoppen lossnar så då åker handtaget väck. Ja, just det. När man öppnar grinden. Den sitter så. Och så sitter den fast i grinden så där. Och så lyfter man så här och då får man hela handtaget i näven. Så det du gör nu är att skruva fast knoppen. Måste skynda dig att träffa rätt för batteriet är snart slut i kameran. Så. Nu stänger jag grinden. Inte för att det gör så stor nytta när det är öppet jämte. Men... Här sätter vi alltså en sån grind som vi har ute på fältet. Och så hoppas vi att det ska fungera. Att de inte sticker under den grinden. Det är viktigt här vid öppningen att vi kan komma in med en släpkärra. Så då har vi de här stolparna här. Den stolpen, den är ju då i linje med öppningen i tunneln. Och där vet vi att vi kan backa in med en släpkärra. Med, om vi har spån, och vi kan köra in med en halmbal med frontlastan. Så att vi kan strö för hönsen. Nu håller Christian på att hänga upp foderrännorna. Som hönsen ska äta ur i vinter. Det är vanliga avloppsrör. Som är delade på mitten. Och sen hänger de i kedjor. I tunnens konstruktion. Och de sitter bara fast med en vanlig kabinhake. Så sätter man dem hårt här så det spänner. Så tippar de inte när man häller i fodret.
reglerna säger då att varje höna ska ha en decimeter fodertråg att utnyttja. Så har vi då 300 hönor så ska det vara 3 meter. Då har vi lyft in redarna på plats också. 2 av redarna kommer från den gamla äggmobilen. Den här har inte använts nu i sommar. Förra året så fixade vi ju nya luckor här. Man tog dem utåt istället för åt andra hållet. Nu på detta sista redet så har vi helt enkelt skippat gångjärnen. Vi har helt enkelt gjort så att man bara kan skjuta upp nu eller lyfta bort den. Under så är det bara 2 stopp. Skruv här som stoppar så den inte kan gå ut. Vi har testat det på de andra redarna i den nya äggmobilen och det funkar jättebra. Så då kan man komma helt in till redarna när man ska plocka. Och ingen lucka i vägen. Små förbättringar hela tiden. Förra året så testade vi för första gången att sätta redarna så här i som ett litet mysigt rum. Vi ska även sätta några stegar så de lätt kan komma till de olika nivåerna. För det har vi märkt att har man inte det så blir det lätt att de bara hoppar upp överst och den nedersta. Och inte utnyttjar mittenredet. Men har man bara lite stegar till hjälp så får man jämn fördelning och så blir det inte trångt för hönorna i redet. Och sen har vi sittpinnarna på plats. Jag har bara enkla sittpinnekonstruktioner. Inget fancy. Det är viktigt att sittpinnarna är tillräckligt tjocka. Så att det blir lagom för hönsen att greppa om dem. Och även att de kan lägga ner bröstbenet på dem utan att det blir några skador. Här då har stegarna på plats. Jag har brödbackar bara stående för att hjälpa dem upp. Nu kan vi se här. Här var det inte så många. Populärt. Där ser vi att det ligger ägg också. Rätt bra fördelningen då. De kommer nog hoppa upp till de översta. Det brukar inte vara något problem att de hittar de översta redarna så småningom. Vi kan se att de här luckorna utan gångjärn ligger på plats också. Sen har vi gjort så att bakom redarna har vi låtit bli att strö så att de får naturligt sandbad här. Och torr jord är det ju. Ligger de och tvättar sig? När vi flyttar in hönsen i tunneln från äggmobilen, då väntar vi tills de sitter på pinnarna på kvällen. Det är mörkt. Sen har vi då dörren på sidan så att man kan gå in i äggmobilen och ta hönorna. Nu är det ju alltså dagen efter. Och det fungerar. Det här är första gången som vi gjorde det med den här äggmobilen och det fungerade fantastiskt bra. Att kunna komma emellan här också. Man kunde gå emellan här och så komma åt hönorna på pinnarna och lyfta dem. Och sen bär vi in dem och sätter dem på pinnarna i växthustunneln så att de vet vilka, var de ska sitta på natten.
Och det är väldigt mycket värt att lära dem att sitta på pinnarna på en gång. Så de inte får för sig att hoppa upp i redarna. Eller... De behöver inte stänga redarna på natten. Nu håller de på och leker i ströt. Jag har inte tagit in så mycket nu på en gång. Jag vill kunna se om de lägger äggen någon annanstans än i redarna. Det har kommit några ströägg utanför, 10-tal idag. Vi får se imorgon om det blir fler. Och då tar vi in mer strö till dem också. Jag har gjort så nu, nytt test. Att ha sittpinnarna på sidorna och maten på den andra sidan. Så man får en stor öppen gång i mitten där man kan... Till exempel rulla ut en hel rundbal med halm. Då blir det lite mer öppen sprättyta för dem. Sen vill vi ha vattnet i så långt bort ifrån värprederna som möjligt. Om de blir kladdiga runt vattnet och spiller ut vattnet så vill vi inte att de drar med sig in i rederna till äggen. Så gjorde vi även förra året och det funkade jättebra. Ja, här konstaterade vi att det funkade inte att bara ha ett... nät. Hönorna, de hoppade ut. Det här nätet är ju tätare än ett sånt här elnät. Så då har de någonting att sikta på. Så nu sätter vi ett nät ovanför. Utav det som var kvar. Och strappar fast det i rören. Och en träregel i mitten mot grinden. Här kan vi ju då ta den träregeln här. Kan vi fälla ihop när vi vill komma in med en släpkärra. Då lämnar vi hönorna här i tunneln. De får bekanta sig lite med den. Sen kommer vi att hämta fodermorötter och annat gott ifrån kravodlarna i Tångagård så att de får lite gott att äta nu när de inte kan vara ute och beta gräs. Det är ju så på vintern att förutom att det blir väldigt blött och geggigt så kommer det oundvikligen restriktioner för fågelinfluensa och då får de inte lov att gå ute. Så då är det bättre att man har gjort i ordning ordentligt för dem inne och ger dem annat gott att äta då. Så då säger jag nu hej hej från Sundhult.